Tjena, vi står här utanför Texas Longhorn i Gamla stan. Det är den tredje advent idag och det är den stora köttätardagen. Troligtvis den största köttfesten i stan denna dag. Vi har samlat ungefär 50 stycken av Sveriges mest vältränade och hungriga personer som har varit på diet delar av året eller hela året. Så att nu ska vi in här och så ska vi se hur mycket kött vi kan få i oss. Häng med! Although my judgment's known to fail, once built a steamboat in a meadow, cause I'd forgotten how to sail. I know the runner's going to tell you. Det går lite rätt den här lokalen om man ser att det är ganska många hamburgare en gång. Vad ligger rekordet på? Har vi 20 stycken eller något sådant jävla? 4 kilo kött. 4 kilo kött. Det var nog den tyngsta köttmiddagen jag har haft, tror jag. 1,1 kilo och 150 gram slutade på och en kladdkaka. Dubbel kladdkaka med glass. Vinnaren plockade Thomas på 2,3 kilo kött. Och som pris så fick han en 1,5 kilos hamburgare på plats. Så han är nog ganska nöjd. Så vi vill tacka Texas Longhorn som har varit jättevänliga att ställa upp med både lokal och grym personal. Så tack för i år. Vi ses nästa år.